Hejsan! Här sitter jag. Jag är ju inte med just nu idag, vilket givetvis är jättetråkigt. Men det finns ju de som säger, och som jag kanske kan förlika mig med, att vara mellanchef samtidigt som man är som småbarnsförälder. Det är en av de tuffaste grejerna man kan hålla på med. Och det kan jag ju faktiskt instämma i vissa stunder. Så. Och dessutom då vara rektor i Borås stad under dessa tider och ha fyra egna barn. Det gör ju utmaningen ännu mer härlig. Så. Jag har alltså sjuka barn hemma. Ja, det är ingenting speciellt allvarligt den här gången eller så, men min fru har redan tagit 8 vab-dagar den här terminen, och med tanke på att hon tog mer eller mindre ett 80-procentigt ansvar här i våras när min dotter var sjuk, så måste jag ta ett större ansvar hemma vid, annars kommer det inte det här att fungera. Men det är inga problem för mig, men det kanske är lite problem för er del, men ni får helt enkelt hålla till godo med detta. Jonny frågade ju mig här tidigare, och med tanke på att det var IKT-fokus lite här första dagen på de här dagarna på Näs, ifall inte jag kunde prata och säga någonting, och det tyckte jag lät jättekul. Inte för att jag på något sätt någon expert, utan snarare tvärtom, det är jag ju inte. Men det är klart att jag kan prata om saker och ting, det är inga som helst problem. Och nu när jag inte kan vara närvarande så känner jag ju att ja, men jag kan ju ändå vara närvarande. Det är ju det som är en av de här grejerna med IKT för mig, att det går att göra bra saker ändå. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle ta och berätta lite kring vad jag tycker och tänker kring IKT. Och då har jag delat upp det på lite olika områden. För det första, vad IKT betyder överhuvudtaget och vad IKT är för mig som rektor. Och lite kring sociala medier, och sen har jag även fått en del frågor från Jonny som jag ska försöka besvara, och sen avslutar jag med frågan som man bör ställa sig, varför man ska hålla på med IKT överhuvudtaget. Grejen med att göra sådana här filmer, de gör jag ganska ofta faktiskt. Det är ingenting spektakulärt, och det här är liksom första tagningen rakt av, och den kan jag ju säkert slipa på och ha en jätteprestationsångest kring att det här ska bli super perfekt på alla sätt och vis. Men eller så kör jag helt enkelt. Jag menar, hur många gånger kan du liksom stå framför din personal och prata och ångra saker och ting? Jag får ju syn på mig själv på ett annat sätt. Sen är ju grejen, det blir ju aldrig riktigt lika bra. Alltså ifall jag gör en introduktionsfilm till ett IOT-möte som jag inte kan vara med på. Det här, alltså det här sker ju inte var och varannan dag, men ibland använder jag mig av det helt enkelt. Det blir ju aldrig som man har tänkt sig. Alltså får jag ut en viss sak, alltså när jag är med på ett möte så kan jag ju styra det i den riktningen som jag själv vill. Jag vet ju inte vart det här tar vägen för 5 öre när jag pratar så här med er. Men det är i alla fall bättre än ingenting. Det kommer att ge någonting, det kommer att vara på vägen, på något sätt så kommer det att betyda någonting. Det är i alla fall bättre än ett inställt möte. Och sen så tänker jag mig som så här också, jag har gjort en liten förberedelse. Ni ser här, http, semikolon, slash, bit.do, /Jesper. Den adressen, ni har ju alla datorer med och ni har säkert wifi där ute. Den kan ju ni knappa in på. Då kommer ni till ett Google-dokument där ni kan skriva saker till mig. Jag kanske inte kan vara med precis just exakt sekunden när ni skriver dem, men jag kan i alla fall svara direkt till er sen under dagen ifall ni har frågor eller ifall det är någonting som ni vill återkoppla. Så det behöver inte bara vara en envägskommunikation, även ifall jag känner att envägskommunikation är väldigt, väldigt bra i vissa fall. Då kan man ju få säga precis vad man vill utan att någon avbryter eller kommer in med någonting, utan ordet är helt fritt, det är mitt och jag kan prata hur jag vill och hur länge jag vill. Jag trivs med det, men det finns alltså andra sätt att göra det på så att man kan på något sätt få en kommunikation och att det kan leda vidare. Så skriv in den här adressen i era datorer, och sen ifall ni har någonting som ni undrar så dra de grejerna där, eller återkoppling. Så, inga problem alls. Ni kan jättegärna skriva att ni tyckte att den här lilla stunden var under all kritik och hela den biten. Jag tar inte illa vid mig på något sätt. Men ja, jag kör det jag har tänkt helt enkelt, och så hoppas jag att det ger någonting.